Hur går det då? Där ni kan köpa kaffe, bullar, fika, saft och allt möjligt. Så gå och checka in det. Första artisten heter Milton Eriksson från Neptun på 3857. Vi vill även påminna att efter denna gren kommer vi hålla en prisutdelning, så gör er fri från prispallen så att vi kan dela ut pris där. Först det här hitet är fortfarande Milton Eriksson från Neptun som vänder på 1.24.12. Och därefter var det Theodor Gladare från Neptun på 1.27.33. Ja, Milton Eriksson fortfarande först, men vi ser att det går väldigt snabbt i banan 6. Det är Vincent Norlander från Neptun som gör ett bra bröstin. Milton gjorde sitt bröstin på 52.76 och Vincent på 50.01. Vi får se vad som händer under det avslutande fristimmet här. I den här grenen gick det även väldigt snabbt det föregående hit, så vi ska hålla koll på Vincent Fors simmade på 2.55.09. Så vi får se vad det räcker i den här grenen. Milton Eriksson går i mål där på 2.57.88, strax före Vincent Norlander på 2.58.23. Men då hade vi som sagt Vincent Fors i tidigare hit som simmade på 2.55.09 som går in och vinner grenen.